Hej och välkommen tillbaka till kanalen och till den här videon så kommer vara en kvällsrutin. Jag sitter här på hemmakontoret, har jobbat hemma idag, därav min ganska relaxed look. Jätteskönt, inga möten så då behöver man inte piffa sig. Men imorgon ska jag till kontoret och jobba och jag tänkte att det passar liksom bra. Kanske lite bättre så här just. Nej gud, inget bra ljus i februari. Jag tänkte i alla fall att det är roligt. Kanske kan vara roligt och intressant för dig att se så här, hur ser en kvällsrutin ut när jag liksom ändå behöver komma iväg morgonen efter. För om du har sett mina videos förut så vet du att, liksom, att jag tycker att en bra morgon börjar redan kvällen innan. Och i och med att mina dagar när jag börjar på kontoret, eller jag jobbar på kontoret, det är super super tidiga. Jag har en video, så jag länkar den här uppe i korten och i boxen nedan om min tidiga morgonrutin när jag åker till kontoret. Så, men jag åker supertidigt, jag kommer åka 6 i morgon bitti. Barnen är hemma men de klarar sig själv. Så det är jättebra. De gör det liksom de få gångerna de är här och jag behöver åka tidigt. Oftast är jag här och tar dem på morgonen. Men nu ska jag i alla fall logga av. Och sen så ska vi liksom sätta igång med kvällen. Och vad jag brukar göra. Dels vill jag bara visa min nya. Det kanske inte ser så bra nu för att det inte är så ljust. Men jag har en ny setup. Så här nu lagom till pandemin är slut. Då bestämde jag mig för att skaffa en skärm. Ett tangentbord och en jättegullig rosa datormus. Men det var primärt, alltså främst för att jobba med YouTube. Alltså kunna redigera på en sån stor skärm. Så det är guld värt. Men det funkar ju lika bra med datorn, alltså med jobbdatorn. För jag köpte ett sånt tangentbord som går med både Mac och PC. Vilket är jättebra. Och den här biten har jag börjat med en USB så det går ju bra. Men så här är jag nu ute efter liksom en dag på kontoret. Det är liksom en temugg. Det är vatten. Alltså jag skulle egentligen ha druckit upp det här för länge sedan. Det här är min andra liter. Och jag försöker dricka 2 liter per dag. Men jag vet inte, jag får inte till det riktigt. För det är så kallt. Och det är som inte sugen. Och sen är det där resten av Mellis smoothiesen. Som jag surplade i mig för typ en timme sedan. Men det är en HP-skärm. Och en... Jag vet inte vad den här märket var för någonting. Var det så här? Delikat va? Och den här låg i, den här köpte jag på Amazon och den här köpte jag på någonting som heter computersalg.se. Så jag länkar dem ifall du är nyfiken. Det var väldigt bra pris. Men vad jag ska göra är att jag ska stänga av den här datorn. Tack för idag. Det stänger jag för snart. Och vad jag gör då när jag är klar är att koppla ur min jobbdator. Ta min jobbtelefon. Som jag har lagt någonstans. Här har jag lagt. Nej. Ta min jobbtelefon. Och sen så. Ja, vad jag brukar göra är att jag går ut i skåpet här. Och lägger in den där. För då vet jag liksom. Då vet min kropp att nu har jag slutat jobba. Men. I och med att jag ska iväg imorgon så ska jag inte göra det. För då kommer jag glömma att packa ner. Så det här ska jag packa ner sen. Och jag tar nog med mig också musen. För det är skönt att ha. Jag sitter på möten och sånt. Så. Men packa väskan och så ska jag göra sen. Så nu är det dags att bara ställa undan den här skrivbordet. Och sätta igång med. Jag ska skjutsa Maja till Maja till sin träning först. Innan jag sätter igång med middagen. Och idag är det så här. Lyxmiddag för jag har redan mat klar. Alltså det är från frysen. Jag vill inte laga någon mat idag. Eller typ koka spaghetti till barnen. Men det går jättefort. Och värma på sig kött och sånt. Så bra. Hemma från skjutsningen. Och nu är det dags att sätta igång med maten. Men den är som sagt redan färdig. Så att jag ska fixa med köttfärssås och koka pasta till barnen. Och ska jag äta med gröna bönor till. För att jag vill inte äta med pasta idag. Jag vill hålla det fräscht och nyttigt. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I
där, nu har vi käkat. Och det, alltså, jag är ledsen att jag inte visade någonting. För att Ebbot hade så lågt blodsocker. Så jag hade liksom inte läge att filma. Och, nu, och sen så hade jag låtit honom att fixa. Han har sparat ihop så att han ska få en sån här skärm. Och han har blivit lite inspirerad av sin mamma. Så han vill ha skärm och mus och hjälp och sånt. Så nu har vi liksom googlat på internet och så nu har vi beställt. Så när han är nöjd. Så jag ska röja här, fixa frukost till imorgon så att det är klart. Och sen typ förbereda mer. Och sen har jag kommit på att jag ska bada och jag behöver faktiskt tvätta håret också. Vilket är kanske dålig tajming. Men så måste jag blåsa det och platta det när jag går lägger mig. Så nu gäller det att raska på här. Eftersom jag ska upp jättetidigt imorgon och jag har nästan ett heldagsmöte. Vet att lunch kommer bli sen så behöver jag liksom rejält med frukost imorgon för att orka. Så jag kommer göra, jag hittade den här på ICA. Proteinbröd, tänkte jag bra. Så jag kommer göra liksom två skivor med två stekta ägg. Och kalkon, sallad och gurka. Och så tänker jag steker äggen nu och så gör jag... Tar jag fram allting, men sen monterar jag liksom mackan när äggen har svalnat, för att annars kommer det inte bli gott imorgon. Och sen så kommer jag imorgon mycket, det är bra för barnen vaknar inte av det, men jag ska göra en cappuccino i min takeaway-mugg så dricker den på vägen till jobbet. Det tar ungefär 20 minuter att köra, så då dricker jag. Men jag dricker upp den och käkar bananen, för att kaffet på jobbet är liksom, jag saknar mina havre-cappuccinos när jag är på jobbet kan man säga. Så att de får, det, jag får en på morgonen och sen så får jag liksom stå ut med den andra till... efter lunch. Så där medan kalkonen, nej inte kalkonen, äggen svalnar, så ska jag passa på att packa min väska. Och nu kommer till en rolig del av vloggen, den här rutinen. Jag har nämligen en liten sneaky unboxing till dig. Så här är det, jag har beställt en liten grej till mig själv. För att jag tycker jag är värdig. Och det tycker jag, då ska man fira. Man ska alltid fira sig själv. Idag när jag spelar in också är det Alla hjärtans dag. Så det här passar ju perfekt som en Alla hjärtans dag present från mig till mig. Och den är från Louis Vuitton. Och jag var lite nyfiken på. Dels var jag lite lat. Jag orkade inte åka in till stan. Och sen så var jag lite lat. Och eller lite nyfiken på hur. Jag ska stänga. Hur det går att, alltså hur vet jag, men om hur, liksom, hur det är att köpa därifrån online. Jag menar såhär, i butik-experiencen är ju väldigt trevlig. Men om man inte riktigt såhär orkar eller kanske inte bor i närheten så kanske det är online. Och det första jag var nyfiken på var såhär, står det någonstans att det är Louis Vuitton? För jag menar, om det kommer ett stort paket, det är ju som kan vara värda liksom 40-50 tusen. Då skulle i alla fall inte jag vilja att det står någonstans. Men jag kan avslöja att det står ingenstans. Jag kan inte visa för mycket för jag vill inte visa min adress. Men det här är en helt liksom plain, väldigt neutral sån här kartong. Det fina ligger i. Och jag ska säga att det var USPS som jag beställde den i lördags. Och idag är det måndag. Helt sjukt. På en måndag. Så det gick ju superfort att beställa. Men jag vet inte om jag hade tur eller någonting. Men det var USPS som levererade. Och då stod det typ att... Jag tolkar det som att det skulle bli hemkört. Och så att det krävde signatur och grejer. Men nej, det blev det ju inte. Men jag har utlämningsstället precis runt hörnet. Så det var ju tur. Men kartongen är i alla fall väldigt diskret. Så jag är lite nyfiken liksom hur man får. Jag hoppas verkligen man får de här gulliga små kartongerna. Det borde man få. Annars blir det ju disappointing. Annars kommer jag alltid gå till. Jag har ju en, det finns ju en Louis Vuitton. Det är så att jag så här köper ofta.
Men de få gångerna jag gör. Ja, oh. Här står det Louis Vuitton. I den här. Titta vad gulligt. Och då har man ju då den här som är själva ingenting. Oklart vad det skulle vara för någonting. Det var ingenting i den. Men det är väl här som är själva informationen. Alla kvitton och allting som man ska spara. Fyra. Du ska. Väldigt gullig. Väldigt, väldigt gullig. Så nu kör vi den här lilla. Du får pausa videon i så var det. Nej, jag ska. Det behöver inte jag. Jag kommer att alldeles strax. Jag vet inte riktigt vad det är. Det är ett jättelitet gullig kvar. Som också är tomt. Jaha, det är nog för att man ska kunna. Nu fattar jag. Stumt. Ifall det här hade varit en present så hade jag ju kunnat skriva så här. Grattis Stina på Alla Hjärtans dag. Nej, det är faktiskt inte, det är inte Alla Hjärtans dag anledningen. Jag kommer nog avslöja lite längre fram vad anledningen är till att jag undrat mig den här lilla mackapären. Men det var ju coolt, den kommer jag ju spara. Man får inte ge till någon annan. Så. Oh. Ser ut som en liten låda. Världens lilla gulligaste dustbag. Och i den här lilla dustbagen ligger en liten nyckelpouch. Med mina initialer. För det får man, om man vill, så får man hot stamp. Och det vill jag. Och det här är liksom, jag köpte en ny plånbok i julklapp till mig själv. Men den är ganska stor. Och har jag liksom mindre väska, då blir det liksom att halva väskan blir liksom plånboken. Så att det här är smart, för att här kan man ha här bakom, där jag har alla de här sakerna. Där kan man ha typ några kort. Så jag tänkte att jag kommer ha mitt körkort och mitt visakort när jag åker imorgon. Och sen har jag nycklarna där. Och jag dividerade mycket för mig själv och gjorde lite research att om jag ville ha den här med guld och liksom klassiska bruna. Eller om jag... Jag kommer visa den här i dagsljus också så att du ser. Nu är det så gult ljuset. Men det finns också en som har rosa inuti. Så att det här är liksom rosa. Vilket ju passar mig väldigt bra. Men då är knappen också rosa. Och den har jag förstått att då liksom kan den skavas av. Så då blev jag lite rädd. Så då köpte jag... Tog jag den lilla klassiska som passar min projekt med sist. Men nu... Det var ju väldigt gullig. Den var ju väldigt gullig. Perfekt. Så nu tänkte jag helt enkelt packa min väska. Och sätta på mina nycklar på den här fina lilla asken. Eller den lilla saken. Så. Och sen så har jag pusskortet och mitt visakort där i. Eller masterkort där jag har. Så nu tänkte jag att jag ska packa i min väska. Vad jag behöver. Och då har jag min lilla pouch som jag har handkräm i för att vi har blivit en himla torr. En penna, lite bra. Läppstift ifall jag får feeling imorgon. Och sen ska jag lägga ner min bilnyckel där. Mitt passerblipp till jobbet. Och sen så stoppar jag ner min datormus också så att jag inte tappar bort den. Och slutligen, nu ska jag kanske stänga om. Så. Och slutligen den lilla väskan. Så. Så då har jag liksom allting i en. Då behöver inte de hålla på och skvampa runt. Så. Terminalglasögon. Allt bra att ha. Min The Black Book. Typ min to-do-lista för jobbet. Datorn. Och sen jobbmobilen. Och den, min andra mobil tar jag ju sen. I morgon, den behöver jag ju. Fortfarande ikväll. Så.
Nu är det lilla detaljen också, ska man komma på vad jag ska... Alltså nu känner jag att jag vill komma liksom ner i det där badet. Jag är trött på den här kvällen nu. Så nu ska jag komma på vad jag ska på mig imorgon. Och i och med att jag är lite sugen på att bada så tänker jag att... Jag inte orka stryka någonting. Den här funkar nog. Nu ska vi se. Titta på. Jag ska i alla fall ha min nya kofta. För det är jättekallt på kontoret. Jag har lite samlade utan att... En, liksom en beige långkofta. Jättefin. Den ska jag ha. Vad ska jag ha under? Det är en stor fråga. Helst någonting som jag inte behöver syka. Kanske kör min Leo-kjol. Alltid en klassiker. Och jag har ju med, jag har en steamer från Stockholm Steamery. Och jag såg också att min naglack är otroligt avskapt. Tänk att jag har gjort en liten Louis Vuitton unboxing i avskapt naglack. Pinsamt. Så kan det vara. Så det ska jag, men jag har en sån rolig som att du är doppar. Så då kan jag bara lite snabbt göra det när jag badar. Och eftersom jag kommer att kofta på mig hela dagen så kommer jag faktiskt göra en fuling nu. Och bara ånga stima här där jag ska, där det kommer synas. Jag vill inte säga det till någon. I've been trying my best for a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile. Du som har sett kanalen förut vet om setupen på mitt lilla badkar. Det ska bli så skönt. Sista rycket nu på den här kvällsrutinen. Nu har jag badat. Det var otroligt skönt. Jag kollade på ett avsnitt av This is Us. Som jag liksom har längtat efter och sett. Men som aldrig har hittat. Men nu har jag hittat den på Amazon Prime. Jag har testat en månad och kom fram till att hur mycket bra serier och filmer som helst på den där Prime. Så att den kommer nog att hänga med ett tag. Den kostar 59 kronor i månaden. Vilket är ju billigare typ än alla andra. Tror jag. Plus att då har man prioriterad leverans. Och typ gratis hemkörning och allting på. Alla är fri frakt. I just wanna go my own way. Gonna let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you. With you. I'm gonna leave it all behind. Find myself, I'm gonna start over new. Yeah. I'm on my way now. Nu är klockan 9:15 tror jag. Ja, 9:15 och klockan är ställd på 20:05 imorgon. Mysigt. Men det är för att jag ska slippa köerna och för att jag ska slippa betala så mycket trängselskatt. Annars hade jag aldrig... Eller för sig, jag gick upp 25 jämfört. Men jag ska lägga mig på spikmattan, men det gör jag utan pyjamasjacka så jag tänker att jag ska avsluta bra. Och så ska jag läsa ett kapitel i den här. Lite kanske sen på bollen, men jag fick den i julklapp. Så att... Det ska bli jättespännande att följa med hans filosofier. Men med det sagt så tänkte jag bara tacka så mycket för att du tittade. Och jag hoppas att vi syns i nästa video. Ha det så bra. Hej då och god natt.